står vi här med IFK Umeås tränare Jonas Wikström. Efter träningsmatchen mitt i veckan mot Umeå FC. En riktig värdemätare för er, eller? Absolut. Spela mot UFC som ska vara Umeås bästa division 1-lag. Det är alltid en bra värdemätare. Vad fick du för svar? Nej, men jag tycker att vi börjar matchen väldigt bra. Jag tycker att vi visar att vi ligger rätt i försvarspositioner. Någonting som hade som tema just den här matchen. Sen är det alltid lätt när man fokuserar på försvarsspel att när man vinner boll så blir man lite orolig eller kvick om man vill slå bort passningar eller vara lite för snabb och göra saker. Men där tycker jag var det tålamod. Jag tycker att vi försöker spela oss ur de flesta situationerna. Och det tycker jag också tyder på att vi har något bra på gång och vi har alltid ett försök och en tanke. Så det tycker jag var positivt. Mm. Nu spelar ju inte målutvecklingen och resultat så jättestor roll i träningsmatcher förstås. Men ni lyckas ändå hålla nollan där ett bra tag. Ja, men jag tycker i första halvlek så är det ju en jämn match. Tittar man på målchanser åt båda sidan så är det ju inte något lag som kanske har mer målchanser än någon annan. Däremot att vissa perioder att UFC har mer boll och det låter dem ha boll i sin backlinje, det är inget konstigt utan det är ju ett sätt som vi väljer också att styra spelet på, så det tycker vi är bra. Sen i andra halvlek att vi släpper in ett par bollar, det är också kanske positivt ibland. För det visar också att små grejer och små misstag, då blir man lite grann sårade. Så att det gäller på något sätt att reflektera från dem, putsa bort dem och se lite grann hur man kan göra annorlunda för att vara förberedd för det. Så att det behöver inte vara negativt att bli mål i baken på en träningsmatch. Om du jämför med er match i gångna helgen här, ni vann mot Umedalen 8-2. Mm. Om du jämför er insats då och nu så att... Och det är två skilda matcher. Där var det väldigt mycket fokus på anfallsspel. Och det var ju en match också där vi kom väldigt mycket runt på kanter och centralt. Och vi hittade väldigt mycket instick hela tiden. Den matchen tycker jag att vi var otroligt fokuserade faktiskt första 40 minuterna. Och där var vi väldigt, väldigt nöjda. Och vi tyckte att de stod upp väldigt bra den tiden. Sen är det klart, en sån match när tiden går och vi känner att vi har gjort ett antal mål så blir det kanske inte riktigt nog fokus som vi borde kunna ha en hel match för att se det som en riktigt hög kvalitativ träning. Men jag tycker att det var det fokuspunkter där och det var det fokuspunkter idag. Jag tycker att vi når ganska högt så att får vi bara opusslet sen så kan det bli bra. Det är inte många veckor kvar nu till seriepremiären i Division 2. Hur känner du att ni ligger i fas, så att säga? Jag tycker vi ligger ganska bra i fas. Vi har gjort en liten annorlunda försäsong där vi har faktiskt prioriterat bort lite boll. Eftersom vi tycker att Nolia sliter lite för mycket på spelare. Så jag tycker vi ligger faktiskt ganska bra i fas. Och det tror jag beror på också att vi har försökt att vara ganska varje bollpass som vi har här på T3. Så försöker vi se det som ett riktigt viktigt pass där vi försöker alltid få med oss någonting. Så att varje bollpass är viktigt. Med de förutsättningarna som vi har här så är det ju så att vi har ju två stycken halvplanstider i veckan. Och det är det vi ska förbereda oss för att kunna spela Division 2. Så att våra 11 träningspass ute innan en seriepremiär, de är ju viktiga varje pass. Det går ju inte bara att komma hit och bara köra en träning och inte ha ett riktigt bra fokus. Därför är det kanske också lite extra frustrerande när det blir snö och väder och att vissa träningar kanske förstörs lite grann av det. Ja, det man inte kan styra över det kan man inte göra så mycket åt. Och på något sätt så får man vända det. Vi hade ju en träning här när det var snökaos. Det var ju riktigt kräksnö som man nu säger här i Sverige. Och på något sätt så är det också ett sätt att skapa en sammanhållning och en historia runt omkring allt. Så jag tycker det träningspasset det var, vi kanske inte fick ut det vi ville. Men vi fick ut någonting annat som vi tog med oss som kanske kan vara bra också inför en seriepremiär. Så att det kan vi inte styra över, så det får vi bara gilla läget. Vad återstår ert truppbygge här nu? Så har ni några öppna platser i truppen? Som det har blivit lite grann genom åren nu så är det ju de sista åren så är det ju alltid så har man någon plats öppen. Om det är någon spelare som är intressant och dyker upp. Tittar vi just nu så känner vi att vi har en trupp som vi litar på och vi har en bra blandning mellan väldigt många unga och de som är lite äldre, då pratar vi om 25-åringar. Så att vi är ganska nöjda just nu, men dyker upp en intressant spelare så det är klart att vi är intresserade. Vilka jobbar ni på då? Ge oss namn här.
Nej, vi jobbar egentligen inte aktivt sådär, utan vi är ju som en fiskare på något sätt som har ute sitt spö. Och sen så kanske man kan ha ute två stycken fiskespön, så får man väl se lite grann hur, vart det finns någon fisk och någon som kanske är intresserad på det betet. Men vi jobbar inte jätteaktivt sådär, men vi håller koll på läget. Det har snackats lite grann om Erik Lundström. Nej, men Erik Lundström, det är ju självklart att det skulle vara en spelare som skulle höja våran kvalitet. Erik är ju en IFK Umeå-spelare, grund och botten, har spelat i UFC många år, har ju fått den. Han har ju en aura runt omkring sig som jag tror skulle vara en spelare som skulle tillföra våra yngre väldigt mycket genom sin erfarenhet och faktiskt kunna gå i bräschen att göra så att de kanske tar ett eller två extra stegen det här året. Så han spelar ju inte fotboll nu, så att om man vill spela så är han ju ens välkommen. Men vad gör du då för att övertyga honom om att spela med er den här säsongen? Nej, jag tror att Erik är en ganska klok kille. Sådär. Så att det här med att övertala eller något, det tror jag inte är, det är inte det som är grejen. Utan han vet nog att vi finns så givet. Och det är mer att det ska passa i så fall i hans liv. Han är ju, han måste ju ta sina beslut lite grann sådär.